Vad föder du lägger? Vad fan ska jag säga på det liksom? Du ska ha till att fråga om. Ung jävel! Won't you please take me home? Okay. Take me down to the Ruski city where the blood is green and the grass are Ruski. Ruski! Ung jävel! God morgon! God morgon! Tjena! Idag sitter vi här med de här två flurorna och mig. Ja. Om ni inte visste det så är jag här också. Om ni inte ser det, om ni är så här blind. Tänk, du vet, det finns blinda som kollar på YouTube. Ja, så om ni är blinda så vet ni att jag är här också. Vem är jag? Vem är du? Ja, just, för de blinda. Ja, precis. Jag heter Viktor Höglund, Tröglund kallas jag ibland. Men jag är också en YouTuber. Ja. Jag har nyss startat, så det var kul om ni ville subba på mig. Mm. Jag har snart fått 100 subs. Så in och subscribe, lämna en länk i besinnen. I alla fall, vi vill... Nej, alltid klappa. Alltid... Men jag har tänkt det samma. Ja, just det. Du vet vloggen. När vi gick in på Subway. Jag bara, jag ska ha en guldmask. Med 24 karat. Vi ska köra Q&A i alla fall. Och jag bad er ställa lite frågor i min senaste bild här. Det är jävligt dåligt med likes. Alltså in och likea den här bilden. Den här bilden, ja men ni ser på ett ungefär. In och likea den om ni ser den här videon. In och likea och kommentera att ni kommer från den här videon. Så vore det riktigt, riktigt nice. Vi har 141 kommentarer. Så vi ska ha... Inte svara på alla, men de roliga, de bästa. Men vadå, har du också frågat? Det sitter ju Snapchat. Hur mår ni? Jag mår bra. Jag mår bra. Klockrent. Ja, jag mår jävligt bra. Fan, det... Jävla sällan. Aj! Nej, men jag... Aj, innan jag slog dig. Det gjorde jag inte. Det är såhär typiskt, nu ska inte jag vara sån, men typiskt tjejer du. Vad är såhär? Nu är inte jag som tjejer. Ja, men, ja, men typ såhär, man gör någonting såhär. Man nuddar dem inte. Au! Vem är starkast, du eller Viktor? Eller har du blivit inget? Vart ska vi köra? Min handflata. Vad fan? Nej men åh, vad kan man sticka inte köra någonstans? Nej men... Vi skiter i det. Vi skiter i det. Ja. Ja. Topp 5 an... Varför inte han med i videon? Vadå? Min kuk! Oj! Jag vet, jag såhär, jag kom på det. Sekunden jag sa vem, jag bara ångrar mig så. Det är såhär typiskt för Viktor alltså. Alltså går du runt och kukar på kvar nu? Om man gör det. Topp 5 anledningar till varför ordet lägge suger. Och det är Sigge som har skrivit den här kommentaren. Sigge, fuck you. Suger alltså, det är fint. Är det han eller chili? Nej, Sigge. Nu får du inte den chili. Jag känner igen namnet. Ja, så alltså, jag med. Till du vet vem det är. Sluta låta samman. Vet jag vem det är? Det är han som reagerar på saker. Ja. Varför lägge suger? Topp 5 anledningar till varför ordet lägge suger. Det finns inte såhär alltså, en anledning varför det suger. Varför suger du? Det suger inte, sa jag. Nej, okay. Det finns inte en anledning att det suger. Nej, men alltså ordet lägge, alltså jag trodde det är... Ja, ordet lägge, det är liksom... Det finns inget dåligt med. Ordet lägge betyder legend, för som inte vet. Ja. Jag tycker alla ska börja använda det istället för legend. En till så här, hur mår ni? Vad fan... Ja, nu mår jag dåligt. Kan det här vara, säger du? Så klipper vi bort det. Ja. Jag mår skitdåligt. Vänta, okej, alltså. Inget. Mm. Hur mår ni? Jag mår skitdåligt. Jag ska gå hoppa alltså. Jag gör det. Men där är fan sett. Ja, just det. Ah, det slog mig själv. Ska ni på DH? Ja! Ja! DH här! Oh, ja, det blir... B2! Hör! Men, vilken kändis skulle du uppleva som att dö? Till att börja. Vad sa du? Mm. Men lyssna! Vilken kändis skulle du uppleva som har dött? Jag vet vad jag... Men du får det först. Du hade valt Ziz. Oh, det är fan sant. Kanske. Vad fan är det? Kanske Ziz. Nej, den här. Va? Nej, men någon kändis hade återuppliva. Jag hade tagit Michael Jackson alltså för typ så här 10 år sedan. Alltså, inte 10 år sedan. Han redde för 10 år sedan. Ja, okej, men du vet så här, alltså jag är ju big fan då alltså. Paul Walker typ för, jag älskar Fast and Furious. Paul. Paul Walker. Paul. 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 Okej, du. Paul Walker. Jag hade valt Beethoven. Nej, men okej. Men jag vet inte fan alltså. Nej, det här fan inte. Nej, säg nu Sampe, vem vill du? Jag sa ju, eller Sys. Ja, Sys. Varför kommer Edvard Blom upp om man söker på Anton Axbom? Har de något gemensamt? Inte samma sak. Inte det samma person. Nej, men alltså grejen. Ja, men för er som inte fattar det. Edvard Blom är Anton Axboms farsa. Så det är därför det kommer upp när man söker på honom. Oh, ifall ni undrar, så nu vet ni. Vad är det pinsamt som har hänt? Alltså sån här frågor hatar jag. Det där är fett tråkigt. Vad är det roliga som har hänt? Vad fan vet jag? Donken eller BK? Donken faktiskt. Är ni sköna eller? BK. Jag åt BK igår. Ja, det var så... Alltså grejen är, Donken har bättre helhet. Men... Vadå helhet? Alltså med nuggets, glass och där. Egentligen alla de där har ju... Allt, alltså det finns... Men jag har ju smakat nuggets på BK. Fast, alltså det smakar det bara luft i dem. Men det finns ingenting som Donken har som inte BK har. Eller?
Fast gärna BK's börjar asäckliga. Nej, jag tycker vissa är fett fucking goda, mycket goda än Donkens. Förutom Djureskogs. Det är såhär, Djureskog är inte ens gott. Jo, fett fucking gott. BK's såhär burgare, är det bara jag eller? De typ såhär helt såhär ihopklämda. Ja, BK's. BK's, helt såhär ihopklämda. Brödet är inte ens fluppigt, det är såhär att det är fett såhär. Och jävla kissmedel. Ja, men vad fan, jag tar fan BK alltså. Förlåt. Jag tar Donken. Donken. Ja. Vem är mest sellout, Ludze eller Falken? Alltså, du, jag behöver inte svara på det. Vi alla vet. Står i pannan på det, men ja, okay, vi ser på tre. Nej, ja, men vad fan. Vi alla... Du vill se om vi svarar samma. Okej. Okay. Om det är såhär uppenbarhet. Ja. Ett. Två, tre. Ludze! Ja, Ludze. Men vad fan sitter du helt tyst för? Jag vet inte, jag tänkte säga Sampe typ. Ja, vad fan. Alltså, det går inte att svara med en sellout till Ludze. För han är ju liksom här uppe på toppen. Vi märkte på streamen igår. Ska jag nå hans liksom sellout, då måste jag lägga upp två sellout videos om dem. Det har inte jag tid med. Han är såhär... Alltså, du vet... Han är ljudet på sellout. Ja, det... Han var på typ av skolan, så går och pluggar såhär sellout-linjen. Ja, han pluggar sellout-linjen. På gymnasiet. Ja. Sellout av ekonomi. Viktor, vad var ditt första intryck av Samuel? Och det här minns... Kommer du ihåg? På en men? Ja, det tyckte jag var skitrikt typ. Ja, just det. Jag tyckte han var såhär skit... Alltså det var såhär, Victor streamade. Jag streamade också. Och så bara skrev han såhär, Victor Höglund streamar, kan inte du raida han? Och jag bara, va? Streamar Victor Höglund såhär? Och så jag bara, okej. Okay. Och så bara la jag en raid på honom. Och så bara skrev han sen typ i min chat på NVN typ såhär. Och så körde vi NVN. Då var jag typ nog bara två. Ja. Okej, continue. Så kul var det. Okej, det var det. Det var fett. Åh, shit. Åh, vad lök jag blev nu. Så kör vi en med en, i alla fall. Ja, och du hade typ... Jag skrev typ såhär... Nej, jag har inte mutat dig! För första gången. Fast du hade mutat... Jag hade inte mutat dig! Ja, men jag... När det var såhär good half och grejer... Jag skrev såhär GH, alltså good half. När det var såhär halva... Det var sånt på. Och du skrev GH och jag svarade typ inte för dig. Men jag skrev i chatten. Och jag minns typ, du bara paus typ, eller var det någonting? Ja, jag skrev paus. Ja. Jag fick ett samtal om vad fan, jag skulle göra någonting. Ja. Och jag ser honom komma. Ja, just med det. Men jag såg inte vad du skrev typ, det var fett konstigt. Det var något såhär fett jävla konstigt. Ja, jag tyckte att du var fett dryg i alla fall. Ja, ja men det är fan ett bra intryck ändå. Det är ändå bra. Det är fett nice. Nej, det är verkligen inte. Bira, bira, bira. Bam, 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 bam. Om ditt mål är att misslyckas och du misslyckas, har du då lyckats eller misslyckats? #RIPBRO. Då har du lyckats. Då har man ju lyckats. Misslyckas. Ja. Du har lyckats med misslyckas när du skulle misslyckas och lyckades. Det är samma mindfuck. Men Filip, du vet, jag fattar. Du lyckades med att misslyckas eftersom att du ville misslyckas för att lyckas med ditt mål som du skulle lyckas med att misslyckas. Ja. Inte svårare så. Nej, kolla, det är såhär tripp-trapp-trulle. Tripp-trapp. Kolla lite. Vi ska ha knull. Vem är bäst på däba? Ja, det där behöver vi inte ens. Det är jag. Det är fan tyngd. Ja, jag vet. Hur många vänner har ni? Ja, enligt Facebook är 5000. Jag har jättemånga vänner. Två. Ja, hur stor kuk har du? Hur stora bollar har du? 2 centimeter. Inåt växt. Fram med sockerbiten. Jag ska fan kolla vem det är som skrev den frågan. Ta bara någon fråga här då. Är du skön? Jag är jävligt skön. Alltså typ. Vem är mest cringe? Ja, men alltså, vad, kan du sluta Victor? Snapchat då? Vem är starkast? Allt det där med vem är starkast? Vad fan är grejen? Där var det. Vem kan dricka ett glas vatten snabbt? Jag orkar inte. Nej, jag fan inte. Theodor, vill du dricka skumpa med mig någon dag på Sturep? Jag bjuder. Vem är det? Pappas pengar, svindyrt. Vem är det? Får se. Där har vi någon. Ey, what the fuck? Det här är mannen. Får se hur han ser ut. Han är typ 12 bast, Theodor. Jaha, what the fuck? Det är 12 år, människa. Det är dess 18. Alltså, det är ju... Är du 02? Vänta. Va? Vänta, va? Vilka frågar om du 02? Ja, jag blockade det. Nej, men det kan du inte göra. Jag gör det nu. Jag... Kolla här. Skräpande eller bluff? Så. Oj. Vad sa du? Jag vet inte. Jo. Vad händer då? Om du får för många så här rapporter, då kan du så bli bannad. Vad var din fråga? En 02. Oj då, det var lite taskigt. Är du en lallare? Ja, det är väl det är min så här, vad fan heter det? Vad heter det så här grej? Kännetecken. Nej, alltså så här sin grej. Alltså så här... Kromosom.
Ja, precis. Har du slutat att streama? Jag streamade precis innan det här. Och jag streamade igår, och jag streamade i förrgår. Men okej, okay, ja, jag slutar streama. Ja, nej, då, nej, då har jag. Det var det vecka med. Ja. Ey, Tobbe, my man. Vem har minst kuk, frågan. Det är han som domer du. Alltså grejen är att vem har minst kuk? Då skulle man kunna kuka om sig, min kuk. Fast då blir det såhär bär på sig själv. Ja, det är fan sant. Ja. Fast om ens kuk har lite kuk. Har du ens kuk en lite kuk? Eller, va? Alltså, va? Tobbe! Nej. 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 Jag har den veckan. Jag har den veckan. Kan du Victor göra rap äta? Ska du och Tobbe träffas? Ja, jag tänkte fan bjuda ut honom på lite käk alltså. Jag är helt seriös. Vem av er är äldst och hur gamla? Jag är äldst och gamla. jag är 18. Jag är 17. Fyller 18 om en månad. Och jag är 16 och fyller 17 om... 2 månader. Nej, jag fyller 18 om 25 dagar. Ja. Det är fan inte längre alltså. Jag fyller fan 19 om typ 4 månader. Så det suger. Om två vegetarianer bråkar, kallas det fortfarande beef? Vänta, va? Ey, va? Läs nu. Va? Oh my god! Va? Det här är fucking sjukt! Nej! Ska jag läsa upp den? Hallå, haha, kommer du ihåg när du hamnade i tidningen för att du hade en studsboll med typ bläck i som gick sönder eller något runt? 2007-08. Alltså, va? Alltså 2007-2008, någon gång där. Samma år med tidningen. Jag var liksom... Kommenteraren, brudet. Ja. Vem fan är det här? Jag var 7 år då. 7-8. Samma år så jävla liten, typ såhär runt ansiktet. Vad säger du? Hur fan kan man du veta det där? Det där var, vänta, det är liksom, det är... Det är typ... Det är snart, det är 9 år sedan typ. Ja, nej det är... Ja, det är 9-10 år sedan typ. Ja. What the fuck? Tror typ... Hur många brukar se era snap stories? 200? Ja. Nej, va? Jag har fett lite. Botta, jag tror du är typ 500 kanske. 15 000. 15 lax, okej okay, jag ska kolla mina. Följ mig på Snapchat, så fan. 57. Vilken är det? Ja men jag har ungefär 17 000 som kollar mina. Nej, jag har typ 3 000. 35 000. 35. Yes. 33. Gör det. Jag säger bara, Jeff King är en riktig jävla lägge alltså. Mm. Ni som vet, ni vet. Ja det var den veckan. I alla fall, det var allt för den här Q&A och de här två kollar bort. Vi ser några mobiler som vanligt. I alla fall, jag bara tack... Vart då? Ja men okej, men du kollade in i skärmen, same shit. I alla fall, jag bara tackar alla som har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Skulle kunna nå typ såhär 2-3 tusen likes. 4. Nej, 4. 4 likes vill jag. Vi ska 14 tusen likes. Okej, okej. Var finns 14? Det kändes bra. Om vi får 14 tusen likes. Slice. Det kommer, det är alltid bara. Okej, okej, okej. Om vi får 14 tusen likes. Vad gör vi då? Jag samper håret rosa. Oh, okay. Och klippa av sidorna. 14 000 likes. Om det kommer aldrig hända så det är bara... Då färgar jag samper håret rosa, klipper av sidorna som Viktor. Vadå som Viktor har rosa? Nej men alltså, klipp av sidorna. Ah. Nej det är för grovt. Ja. Ah. Men får jag 14 000, då får det bli rosa. Ah, okej, okay. Rosa hår, rosa hår. 14 000 likes. Jag sa så i videos, jag trodde aldrig, jag bara, för 10 000 likes. Fick det på 18 timmar. Nej. Okej, okay, ja, men jag kommer hålla på det. Det är lugnt. Glöm inte att subscriba, prenumerera på kanalen nya. Det får ni absolut inte göra. Absolut inte. Oj! Nej! Ni får absolut inte glömma det. Men skitsamma, glöm inte att följa min Instagram heller. Så här missar ni inte liksom när jag lägger upp så här bilder när det är så här dags för Q&A. Följ mig på Instagram. Följ mig på Instagram. Alltid, alltså jävla sellout. Alltså, yes, åk till Ludde för fan. Jag skriver till Ludde nu.